God morgon internet! En sak idag nummer 420. Vi har klivet in i maj. Det är den 4 maj 2020 och det är fortfarande corona som hänger som en, kan det hänga som en våt filt över en? Ja det är så det känns i alla fall. Ähm, idag så blir det är ingen direkt nyhet, äh, ingen nyhetskrok. Däremot så hade jag en, en uppenbarelse i helgen som jag måste dela med mig av. Ähm, och Det handlar om live-video. Och Det är ju som eh, när man, åh oh gud nu låter jag så gammal. Jag har ju varit med här sedan 1993 på internet, jobbat professionellt med internet. Det blir ju, vad är det 27 år? Gisses Amanda. Det är längre än vad, ja det är inte klokt. I alla fall, blir det 27 år? Ja men det blir det ju. Ja. Då har man en massa sådana här upplevelser, lite så här defining moments man samlar på sig. Och, och ett sådant defining moment det var eh, första gången jag använde bambusor. En livestreamingplattform som plockades fram av ett gäng Malmöpågar och lite, lite finsk teknik på det. Helt fascinerande första gången man kunde ta upp sin gamla Nokia och livesända ut på internet. Och det här kom ju till att definiera nästan en hel era skulle jag säga, runt arabiska våren och hur förståelsen för live video liksom växte. Va? Och vi, vi, fan, vi livesände allting. Jag kommer ihåg jag satt och hade någon idé om att jag skulle göra den tidens världens längsta livesändning. När jag bara livesände mig själv när jag satt vid skrivbordet på gamla mindpark tiden och, och bara jobbade liksom så här. Um, Paraplyet var väl världens mest transparenta vd eller något, Jag vet inte. I alla fall, det var ett sånt definierande ögonblick. Ett annat definierande ögonblick var när jag delade med mig av någonting på Facebook och efter det så dök det upp en knapp där det stod, vill du starta en livesändning? Och Det här är ju rätt många år sedan nu, men säg att Facebook vid det tillfället kanske hade en och en halv miljard användare redan. Och helt plötsligt så uppmanade man en och en halv miljard användare att med en enda knapptryckning gå ut och sända live till den här plattformen. Den här enorma mängden människor. Det finns ju inte många tv-kanaler som jag skulle drömma om att potentiellt kunna nå en och en halv miljard människor. Och här fick jag det med en enda knapptryckning. I helgen hade jag ett tredje, jag ska inte säga sista, men ett tredje definierande ögonblick när det gäller live video. För att jag är ju vid det här laget väldigt van vid live video. Jag är inbäddad i det. Det spelar ingen roll om man pratar dyra programvaror som Wirecast, professionella produktioner eller det här lilla enkla som jag sitter och gör här varje morgon nu när det har blivit en del av morgonrutinen. Lika självklart som kaffet att kicka igång en liten livesändning och prata mer. Men det jag upplevde i helgen, det var en applikation eller en tjänst som heter StreamYard. Vad StreamYard gör, det är att i motsats till alla dyra, komplicerade program, alltså hela vägen från Wirecast till Acam Live till eh, OBS, eh, Open Broadcasting Studio, som jättemånga använder idag, som är rätt nördigt och komplicerat att komma igång med. Så är alltså StreamYard, det är en webbtjänst. Det finns ingenting att ladda ner, utan för att du ska kunna kicka igång det här så sitter du bara med en, en webbläsare. Chrome eller Firefox företrädesvis. Och då säger du, ja men det har man ju kunnat göra jättelänge men det du får här är att du får en hel liten produktionsmiljö. Och framförallt så får du möjligheten att otroligt enkelt bjuda in andra gäster som kan vara med i din livesändning. Och sen kan du sitta där och, och bildproducera det lite. Det är inte samma sak som det här Facebook och Instagram. Facebook har väl plockat bort det i och för sig men Instagram har väl fortfarande att du kan kicka igång en livesändning och så kan du bjuda in dina vänner och sådär. Och, och det är good and fine så men det är fortfarande så att då krävs det att de har den applikationen, att de också har Instagram till exempel. Och, och det krävs att vad kör du i nu? Per-Olof frågar, förlåt, eh, jag blev lite distraherad här. Jag fick en, en bra fråga från per Ulof. Det är inte ditt fel att jag blir distraherad per Ulof. Förlåt. Vad kör du i nu? Jag kör Icam Live nu eh, och jag ska komma till varför jag gör det. Men i alla fall, eh, det, det, det som är så fantastiskt med StreamYard är att den kräver alltså, även på sändande sida så kräver den liksom ingenting mer än en mobiltelefon. Det kan vara, eh, och, och en webbläsare. Du behöver inga appar, du behöver inte installera någonting utan du kan bara köra. Och sen kan jag då som, som host för det här, sitta och göra en enkel bildproduktion. Det är så blixtrande enkelt att komma igång och göra liksom overlays och tredjedelar och du får automatiskt liksom namnskyltar på folk. Du kan göra det som jag gjorde här nu med Per-Olofs kommentarer, att du kan lyfta in kommentarerna och så vidare. Och allting är liksom, det är så snyggt och enkelt paketerat så att vem som helst kan klara av det. Men det som nästan är ännu mer fascinerande, det är att de redan från början har tagit höjd för alla, jag ska inte säga alla, men att det finns många streamingplattformar där ute. Och Använder du gratistjänsten så kan du skicka till en plattform åt gången. Då kan du göra som jag gör nu till Facebook Live till exempel. Eller till YouTube Live, eller till LinkedIn Live, eller till Twitch, eller till Periscope, en åt gången. Betalar du 25 dollar i månaden så kan du göra det här till två plattformar åt gången. Så då kan du liksom för 25 dollar så kan du ta de två viktigaste, största plattformarna och skicka ut samma livesändning till båda två samtidigt. Då har du, vad har vi nu, 2,6 miljarder användare, usch det blev varmt. 2,6 miljarder användare har vi väl på, på Facebook nu tror jag och YouTube ligger väl på 2 miljarder användare. Visst överlapp och sådär men låt säga 3,5 miljarder användare kanske, når du för 25 dollar i månaden ifrån den här gratisplattformen. Och det som är coolt här också, eftersom interaktivitet är viktigt, det är att den tar de här två Eh, kommentarsflödena. Det uppstår ju kanske ett kommentarsflöde på, på Facebook och ett på YouTube. Då packar den ihop det i en ström till dig så att du får in alla kommentarerna på ett och samma ställe. Och du kan också svara på kommentarerna. Ja, men du vet, de har liksom fattat hur det här funkar. Och igen, potentialen är ju grym alltså när du kan skicka då till, om, om du då betalar, eh, vad är det nu, 45 dollar i månaden tror jag, eller 49 dollar i månaden. Då kan du skicka till fem plattformar samtidigt. Det betyder att du kan ta de, de största, Facebook och YouTube, 2,6 miljarder, 2 miljarder. Sen kan du lägga på LinkedIn, vad har vi där? 600 miljoner någonting va? Du kan lägga på Twitch som väl har, vad har de idag? 25 miljoner kanske någonting. Men poängen är att det är ett otroligt aktivt community där. Du kan till och med kroka på gamla, eh, gamla Periscope om du vill det. Bara för att, liksom, bara för att du kan. Um, du kan också skicka, en av de fem strömmarna kan då vara en RTMP-ström. Så du kan skicka till vilken server som helst som kan ta emot RTMP. Det här är och det gör mig så lycklig. Det gör mig så lycklig för att här blir det liksom um ska man säga? Det blir så tillgängligt så att det här är demokratiserande på riktigt va. Ehm, och, och just det här med att vi tar steget ifrån, jag menar vi har ju jättestora videorörelser idag. Men naturligtvis e-gaming och, och gamers som sitter och spelar Just Play och sådär. Vad vi har eh, mukbang där man ska sitta och äta live. Vi har live shopping, Vi har en massa sådana här live-rörelser. Men just det här med att kunna sitta och plocka in gäster och föra demokratiska samtal och, och liksom verkligen försöka, nej det är så jäkla vackert alltså. Och vet du vad som också är häftigt? är att Streamyard är två utvecklare bara. Det är bara två personer som sitter och skrapar den här fantastiska plattformen. Och de är, de är ju svinkola i sin relation, för de fattar ju att de kan inte göra allt. Va? Nu har den här plattformen exploderat och det strömmar in feature requests och jag har massor med grejer jag skulle vilja ha så. här. Men så kommer det en fullt rimlig förfrågan såhär, men skulle man inte kunna, kunna ha en som sitter och sköter tekniken och en som är host liksom. För det, det märkte jag i helgen, herregud vad jobbigt det var att ha tre gäster och samtidigt sköta tekniken. Jag tappade det viktigaste, samtalet med gästerna. Men då, då säger de så här, jo det skulle vi kunna bygga in men det är ju lite jobbigt. Men vet du, vi plockar bort den här begränsningen från att två stycken ska kunna logga in på samma konto. Så att om du som värd bara litar på din teknikperson då, så kan du dela på samma inloggning och de kan liksom komma in och, och köra tekniken medan du sitter. Så man liksom, man löser det på ett så oerhört enkelt sätt. Eller så här, någon ville, någon ville köra videos naturligtvis, långa videos in i sin livesändning. Ja så så men då utökar vi bara gränsen för hur stort och långt ett overlay får vara. Så kan du köra din video där, vilket vi testade i helgen. Det är grymt läckert alltså. Eh, och likadant så finns det då en, en funktion för att, eh, för att eh, spara och Det är också en sån här grej, du betalar för att kunna spara fler timmar video. Men då går det liksom inte automatiskt ut någonstans. Utan du ligger det på deras servers för att ladda ner det och återpublicera det om du känner för det. Annars kan du bara låta dina livesändningar ligga kvar. Jag kan ränta hur länge som helst om det här. Men poängen är mina kära vänner, att det händer så mycket fantastiska grejer där ute nu med så små medel som kan få så stora effekter. Och det är vår förbannade skyldighet att ta vara på det här. Så nu tycker jag att du ska, du ska öppna webbläsaren, du ska kicka igång ett konto på StreamYard och så ska du bara testa och se hur enkelt det här är och börja fundera på vad det kan betyda för dig. Gör det! Det här var en sak idag, 420. Vi ses imorgon igen.